Hej och välkomna till Ankdammen med Niklas och Kalle. Idag ska vi tackla den väldigt komplicerade frågan om abort. Och den är tätt sammankopplad med djurrätt och barns positiva rättigheter och så vidare. Men vi har ingen riktigt egen ståndpunkt gällande allt det här, så vi tar och diskuterar den utifrån några vanliga libertarianska perspektiv. Så förvänta er inte att vi kommer med något slutgiltigt svar i den här mycket svåra frågan. Inom det libertarianska lägret så finns det olika åsikter om när det är som att man som människa får individuella rättigheter. Alltså att man blir så att säga så att man har ett moraliskt värde, så att andra människor har inte rätt att inskränka det. Och det värdet är något annorlunda, eller den rätten är ju annorlunda från när man har rätt till att ingå kontrakt och sådana saker. Och så vi kan ju strunta i den frågan om när så att säga barn har rätten att ingå lönekontrakt och bara fokusera på när de har rätten att inte bli dödade. Yes. Och det finns ju flera olika den vanligaste positionen inom det här området är ju den som bland annat Rothbard har lagt upp. Är det verkligen den vanligaste? Ja, okej, det kanske inte är den vanligaste. Vi kan väl säga att Rothbard är en väldigt dominant figur i libertarianismen. Ja. Så vi kan ju ta upp den i alla fall. Jag höll mig till den här positionen ganska länge faktiskt. Okej, jag har aldrig haft någon uppfattning riktigt om. Okej. Men gå igenom Rothbards åsikter om det hela. Ja. För när erhåller man då rätten till liv, och när får man negativa rättigheter och så vidare. Rothbard säger att själva frågan, det är inget problem, utan man får rätten till liv vid befruktningen, då blir man en människa och har sina fulla negativa rättigheter. Och i och med att barnet har negativa rättigheter och inga positiva rättigheter, så har föräldrarna inga skyldigheter gentemot barnet alls. Så en mamma, modern, har rätt att be sin gäst att lämna henne. Ja. Som ungefär som att man är gäst i ens hem, att snälla gå härifrån. Så får morsan göra så med barnet. Och ifall barnet inte kan överleva då, så tough luck. Väldigt synd. Men han hårdrar ju det här, att för det är ju ingen gränsdragning vid födseln, utan även efter barnet har fötts så får modern sluta mata barnet, för att hon har ju inga skyldigheter faktiskt att ta hand om det. Jag håller inte riktigt med Rothbard, alltså det är ju, det är ett sätt att gå runt själva problematiken, är att säga att det inte är någon problematik. Men jag tycker att man kommit fram till saker som intuitivt känns helt fel. Ja, alltså att man har undvikit, eller man har hittat en filosofi som löser så att säga problemet med abort, men man har samtidigt då kommit fram till att det är okej att lägga ut barnen i skogen eller ha dem i hemmet och inte mata dem. Ja, och det märkliga är också att eftersom barnet har fulla negativa rättigheter, så får man inte tvinga barnet att inte leka vid motorvägen. Så det är fel för föräldern att bära bort barnet från motorvägen, men det är helt okej att ta det från motorvägen eller bära ut i skogen och inte lämna det där. Eller kanske inte bära ut i skogen, men att gå ut och plocka svamp och sen så bara sticka. Det är okej liksom. Det är väldigt icke-intuitivt. Och då får jag ta upp Blocks position där. Jag tycker att han har kommit fram till han har förbättrat positionen något. Så Walter Block förresten, för det, ja, han menar ju att alltså att man har endast rätt till att eller att man har en skyldighet att
berätta för andra att om man har ett barn som man inte önskar ha, så har man en skyldighet att lämna bort det till andra. Man har inte någon rätt att hålla barnet undan från andra och så att de inte kan hjälpa dig att ta hand om det. Medans... Så han har ju... fortsätt du. Okej, okay. men då menar han också det här med att abort skulle vara okej för att... Eller det skulle vara okej under vissa omständigheter. Att om ingen annan vill ta hand om barnet så är det okej. Och om barnet, jag tror även att om barnet inte har möjlighet att leva på egen hand så är det också okej. Men jag är inte helt säker på det. Ja, men han är ju fortfarande Rothbardian åsikt ungefär. Ja, med en liten annorlunda twist. Ja, förbättring skulle jag säga. Ja, det är det. Ja, här har vi det. Jag kan ta det här. Okej. Han är från Wikipedia. Om abort. Walter Block believes the woman may legally abort if A. the fetus is not viable outside womb, or B. the woman has announced to the world her abandonment of the right of custody of the fetus, and C. no one else has homesteaded that right by offering to care for the fetus. Så abort blir okej om ingen annan vill ta hand om fostret. Ska vi ta... Det finns ju fler tänkare som har tänkt och tyckt om abortfrågan som har nästan motsatt ståndpunkt. Ron Paul. Ron Paul, ja exakt. Ron Paul, vill du ta honom? Ja, jag läste hans bok eller liten text som han skrivit, Abortion and Liberty. Och det var ganska tomt på argument där egentligen. Det enda som han förde fram som så här, riktigt stort argument, det var att vi är alla människor. Det är uppenbart, vi har alla lika rättigheter. Det är fel att göra abort, för då dödar man en människa. Oavsett om det är så att man dödar, och det håller jag med om, oavsett att det är lika fel att så att säga döda ett foster aktivt och, som att bara låta det själv dö. Mm. Vilket jag tror han beskriver. Ja, det är en sak också som, jag har inte läst just den texten, men jag för mig att han har pratat om att varför skulle det vara rätt eller fel att döda ett foster 5 minuter efter födseln, men rätt att göra det 5 minuter före. Att det är liksom ingen anatomiska skillnader i själva för barnet, och barnet kan överleva om man tar ut det 5 minuter innan födseln, ska säga, så kan det överleva ändå eftersom det klarar sig 10 minuter senare. Att det är ingen magiskt som händer där. Alltså där har ju han har ju många bra motargument mot vissa som förespråkar abort. Alltså som det här, alltså att inne eller utanför magen är inte så viktigt som till exempel Ayn Rand säger. Hon säger ju så här att så länge som barnet är en del av, eller det finns vissa objektivister som säger att så länge som barnet är en del av modern så är det modern som får bestämma. Men varför? Jag kan läsa hennes ståndpunkt här. An embryo has no rights. Rights do not pertain to a potential, only to an actual being. A child cannot acquire any rights until it is born. Ja. Och där är det liksom som att man hoppar väldigt grann så här från att ett embryo som verkligen, jag håller med, inte har några rättigheter, till liksom en bebis 5 minuter innan det föds. Det är väldigt godtyckligt att det är, som Ron Paul säger, det är ingen stor skillnad. Det är ingen skillnad mellan eller barnet 5 minuter innan och 5 minuter efter födseln. Så den ståndpunkten tycker jag också är väldigt märklig. Jag googlar lite så här, abortbilder, och när man ser bilder på barn som aborterats väldigt sent, att det är ju en liten bebis som ligger där blodig och död liksom. Att det är liksom alla evolutionära känslor där, och så att det är ett litet sött barn där. Det är ingen 2 centimeter mask, om man ska säga, som skulle vara om man gjorde abort i första veckorna liksom. Det
det är ju ett problem med många libertarianer, eller ja, att man vill undvika någon gränsdragningsfråga. Och så kommer man till de här lite mer alltså, konsekventa men något udda åsikterna. Men samtidigt det här med att man blir berörd av bebisar, det är ju också någonting som man får ta hänsyn till i den moraliska frågan, men det är ju inte, alltså, det är ju inte heller det största, eller det är inte den enda vikten i frågan, så att säga. Nej, för jag tycker ju själv liksom att att det är mer fel att döda en vuxen schimpans än en befruktad äggcell, en mänsklig befruktad äggcell. Och det finns ju folk som inte håller med mig alls där. Och det är objektivister till exempel, att man får döda djur, man kan äga djur, bara inte människor liksom. Ja. Alltså det skulle ju även stämma in till viss del på, eller det stämmer in helt och hållet på Roth, eller till viss del på Rothbards synsätt också. Och kanske, vad menar du? Alltså att djur har inga rättigheter, men en människa har det istället. Och då är ju liksom varför man får rättigheter är bara för att man är människa. Och det är ju också så här liksom, libertarianer vill ju ofta prata om universella rättigheter och det ska vara allmängiltigt överallt och sådär. Men nu är det kanske lite, så här, lite väl mycket sci-fi och jag vet inte, nörderier här, men om jag skulle bli en robot, skulle det vara okej att döda mig då liksom? Om jag kunde föra över mitt medvetande till en robot, eller om jag skapade artificiell intelligens, och om jag åker ta en tidsmaskin och åker tillbaks några miljoner år när gränsen mellan schimpans och människa var väldigt, väldigt luddig eller suddig. Vad liksom människa, ja, inte, det är, människobegreppet blir mindre viktigt i de situationerna. Ja, liksom då är ju plötsligt människa, att det inte är det verkligen det som är det enda viktiga, att man är människa. Nej, alltså redan från grunden. Om vi träffar på utomjordingar då, och liksom så här. Ja. Ja. Jo, men alltså det här poängen, alltså som vissa liksom säger, att alltså att människan har ett värde i sig bara för att man är människa. Det är liksom, varför? Varför är det inte så då att även arter, alltså att för oss, för alla som är inom speciell, eller vad säger jag, inte arter, utan oss, för alla som är en speciell ras, för oss så har alla andra rasmedlemmar ett högre värde än de som är av en annan ras. Eller så alla kön, vita människor och... Ja, eller alla som bor på, alla som bor i Göteborg har mycket högre värde än stockholmare. Ja, det är ju i och för sig sant, men... Ja. Ja, men det är ju det att ras och art och nästa grupp, vet inte vad det är, med människor, apor och sådär. Det finns ju många olika gränser där man kan dra. Varför just arten liksom? För att det... Alltså det är ju evolutionärt förståeligt i alla fall liksom, att man bryr sig mest om sig själv, sen sina barn, sen familj och vänner, och sen ännu mindre om de som ser annorlunda ut och inte prata samma språk och så vidare och så vidare, och till slut så är man helt likgiltig, antar jag. Eller liksom, om jag hade levt för 10 000 år sedan skulle jag ju inte ätit vegetariskt av några moraliska skäl. Och man hade säkert, om det var för många barn, som man släckt ut ett barn i skogen. Eller... vilket de gjorde förr i tiden. Ja. Så liksom, jag förstår det. Liksom, att, men det, om man ska ha någon princip så finns det ingen princip där. Nej, och egentligen det som, det är ju inte det att vi blir värdefulla för att vi är människor, utan vi är värdefulla för att vi är speciella på något sätt. Ja. Och
Och det som då kan man fråga sig vad det är för olika saker som alltså gör att vi har ett värde eller ett moraliskt värde. Och om det inte är att vi är människor, så är det för att vi har rationalitet, som Ayn Rand säger, eller att vi har så att säga förmåga att känna lycka och lidande, som utilitaristerna säger. Mm, och det kan ju även apor. Ja. Och många högre, alla högre stående djur. Både och även apor, så att när det gäller rationalitet så är ju inte det liksom så att det att det är vi och så är resten stenar eller någonting, utan det är vi och sen Nej. Så schimpanserna har en begränsad förmåga av det. Men den är inte så jättemycket annorlunda än vår. Nej, det är väl sagt, jag vet inte hur väl det stämmer, men att en schimpans är ungefär som ett treårigt mänskligt barn. Mm-hmm. Mm. Något sånt där, eller ja. Ja, alltså de har minne, de kan, de förstår vissa sociala uttryck, de kan signalera på olika sätt. De kan prata, eller lärt dem teckenspråk, man kan prata med en schimpans. Ja, så det är... Liksom, bara för att den inte kan... Jag för mig att jag inte förstår vad framtiden innebär riktigt. Man kan inte prata om imorgon, mm-hmm. utan det är alltid nu hela tiden. Liksom det är inte så här, ja, de planerar liksom inte. Mm. Och det är så här, liksom det är begränsat där, men och det är väldigt konstigt om det om ett utvecklingsstört barn som har lägre kognitiv förmåga än en schimpans. Varför är det varför är ens rättigheter baserade på vilken grupp man tillhör och inte, varför är de inte individuella? Därför att om man därför att om man säger det så kommer man få bekymmer med djurrättsfrågor och sånt och, jo, jag vet, men jag tycker ju att en logisk position som vi har ju, eller i alla fall jag har ju ingen riktig åsikt här, men eller definitiv åsikt, men att ett visst tillräckligt komplext system som kan känna lidande eller någonting kan få rätten till liv, något sånt där. Och då skulle det medföra att att är det fel att döda en utvecklingsstörd människa, så är det även fel att döda en häst, och det är även fel att döda en schimpans, ja. Och så vidare. Så att liksom man får ja, men var konsekvent även om gränsen är godtycklig liksom. Men jag tror att eller jag blev så att säga mer så att säga dragen till djurrättspositionen av just det övervägandet, att om man tycker att det är fel att kunna att man ska kunna få döda så att säga gravt handikappade människor, varför är det inte då även fel att döda ja, grisar, kor. Ja. Jag håller med. Och då kommer vi väl in lite in på den åsikten som vi betecknat bara som vanlig åsikt. ungefär som är som lagstiftningen är i västvärlden idag. Mm. Att det är okej att göra abort fram till en viss gräns, del i graviditeten. Och efter det så är det fel, om det inte är medicinska orsaker, modern kan dö eller såna här grejer. Och där är ju det är ju, vad ska jag säga, en praktiskt övervägning av allas, vad ska jag säga, eller mångas intressen som man har ju gjort, kommit fram till den dragningen. Ja. Det är inte nödvändigt. Men för liksom, gränsen är ju rätt godtycklig. I Frankrike är det 12 veckor gränsen är för att man får göra abort, och i Sverige är det 18, tror jag. Jag för mig att i USA är det 23 veckor eller något sånt där. Oj, ja, det är rätt länge ju. Alltså jag för mig i alla fall att det är längre än 18 veckor. Ja. Jag är inte helt hundra på om det är 18 veckor i Sverige heller, men jo, det är jag har okej, men jag har för mig att barn kan överleva innan dess ifall de föds för tidigt. Mm. Mm. Så att gränsen är inte där de kan överleva med tekniska hjälpmedel utanför moderns kropp. Men jag tycker det här med att, alltså att kunna överleva utanför moderns mage,
Det är inte, det är också en, det är också en godtycklig gräns på ett sätt, eftersom den är helt beror på samhällets struktur, vad finns för teknisk förmåga att hjälpa barnet. Så, om 100 år kanske kan hela graviditeten kan vara utanför kroppen. Ja. Så jag känner mig att det här så är väldigt svårt att, alltså att jag tror väldigt svårt att dra någon definitiv gräns eller sätta upp några definitiva kriterier som säger att nu får man så här, nu har du rättigheter, nu har du inte det. Alltså förutom generella då, att så här, förmåga att känna smärta och lycka och nationalitet. Men eller ja, det är en sak vi inte riktigt har berört här också. Mm-hmm. Det är ju barns positiva rättigheter. Fast det är nog en för stor fråga för att ta upp idag. Okej, vi kan ta den en annan gång. Men Det är ändå lite sådär att ifall det är fel att göra abort, men sen om barnen inte har några positiva rättigheter, att man måste faktiskt amma barnet och inte bara lägga det i skolan. Alla de här frågorna är ju förknippade och man borde ju ha en konsistent hållning i alla, med barn, abort, djuret och ska säga andra intelligenta varelser som vi kommer att sätta på någon gång i framtiden. Men det är ju också att vi vanligtvis när man säger att är det rätt för mig att göra en sak, så ska det vara rätt för dig. Och så att det ska vara universellt. Vi har ju inget sånt med abort av potentiellt intelligenta varelser liksom. Det är inte så att det är som i Star Trek, där det funnits massvis med olika, att man kan bara se att ja, men så här, det är klart det ska vara så här. Fast jag tänker mig du har rätt, vi har ju inga direkta liknelser. Men om man tänker sig att man kan göra så här hypotetiska tankescenarion. Så jag funderar på om man skulle kunna göra en liknelse med att bygga en artificiell intelligens, vilket människan säkert kommer kunna göra om 100 år eller kortare. Ja, antagligen kortare, ifall man får lita på så här, optimisterna. Ja, fast men det verkar inte fel. Ja. Alltså det verkar inte så att liksom evolutionen på jorden så skulle ha någon gudomlig insikt i att skapa intelligenta varelser. Så det är nog möjligt att göra det. Och då är frågan, om vi har en fabrik i framtiden med planerna för att bygga en sån intelligent robot, skulle det vara ett stort brott mot den robotens rättigheter, eller på något sätt skulle vi tycka att det är fel att vi säger att här har vi grundsteg. Vi har materialet för att göra roboten. Och vi är på väg att sätta igång. Processen är igång, den har varit igång ett tag, men roboten är inte medveten än. Ja, och avbryta det då? Ja. Och där så då faller liksom det här med att vi har inga känslor till roboten. Vi har inte så här som du säger, vi har inga evolutionära, det är en bebis. Det är så sött det här, två ton robotmaskin. Ja, eller att den är i en dator eller någonting så här. Ja, liksom det. Men jag tycker ju, jag håller med om att det är en ekvivalent fråga på sätt och vis. Att är det okej att avbryta skapandet av AI? Borde väl vara okej att avbryta skapandet av mänsklig intelligens? Ja. Det tänker jag mig, det håller i alla fall, för att då blir det okej att göra abort, så att säga, de första veckorna i alla fall. Ja. För då det är ju min personliga irrationella åsikt också, att det är okej. Då finns det inget medvetande som har något eget värde, eller alltså finns det ingenting som bryr sig om det existerar eller inte. Men efter ett tag så finns ju någonting som liksom kan liksom känna nej, jag vill inte, eller jag inte vill, men nej, usch, fy, hemskt. Ja, och smärta och allt. Ja. Och det är sånt som man säger, men det ska man undvika, allt annat lika så ska man undvika smärta.
Man ska undvika att döda medvetna varelser. Så att ja, vi har väl nästan uttömt vad vi har att säga om den här frågan, om vi skiter i positiva rättigheter till barn. Jag kan bara ta upp det här igen, att alltså det här med att vi har ju vissa biologiska känslor, alltså biologiskt drivna känslor för att vilja tycka om barn och bebisar. Och jag tror att det formar en hel del av våra intuitioner om det här. Men vi formar oss ju också av så här det sociala trycket i samhället. Och jag tror att, som vi tagit upp för, liksom diskuterat lite om, att om man liksom är filosoferar väldigt mycket, så drivs man att vilja ha en konsistent hållning. Och då kan man liksom så här fastna för en viss position och använda de känslor, alltså att man använder de känslorna som man naturligt har för att vilja tycka synd om barnet eller vilja tycka synd om modern. För ja, i båda fallen så finns det ju en kännande varelse som man kan sympatisera med. Och då blir det lätt hänt att man använder de här konsistenta moraliska reglerna för att bara ställa sig på ena sidan och strunta i andra. Eller att inte... Ja, alltså Rothbard tycker jag är lite exempel på det. Mm. Att man gör allt för att få en konsistent åsikt, även ifall den leder till konsekvenser som man egentligen kanske inte evolutionärt borde reagera mot, liksom. Bebisar är söta och de ska inte dödas och så vidare och så vidare. Och det är ju även en, ska jag säga, moralisk åsikt, för bebisar är ju värdefulla. Bebisar är ju skitcoola ju. Eller... Jag har inte så mycket mer att tillägga i alla fall. Det finns ett annat argument som jag har hört på Flashbacks forum. Och det är att vi kan inte vara säkra på när människor är medvetna, så därför så måste vi ha en definitiv gräns. Kan man inte bara lite innan man är, eller när man är säker på att det är... Nej, vi kan, alltså det är för att hur kan du tro att på vilken grund är det du tror att andra människor är medvetna? Det kan du inte tro någonting om. Det är, nu tror du för mycket om andra människor. Eller om din egen intelligens. Om man är solipsist. Alltså, det här var inte någon solipsist som sa det, utan han var någonting annat. Jag vet inte vad. Men han sa bara att nej, men vi kan inte veta när människor är medvetna, så därför så måste vi... Alltså, vadå kan och kan? Det är väl lite sådär att just nu är vår teori om hjärnan och AI och sådär inte helt hundra på vad medvetande är, men om 10-20 år så kanske det finns en theory of consciousness som man faktiskt vet att när hjärnan, neuronerna blir kopplade, återkopplade på det här viset och så vidare, så... Jo, men det där du säger om åter... Är det primitivt? Det du säger ja, om åter... Okej, nu är många som skype, men ja, fortsätt du. Det du säger blir... Alltså, vi vet ju fortfarande lite om det här medvetandet med återkoppling. Att, eller, alltså en rimlig teori som lagts fram är ju att... Det kanske det är den mest accepterade, men att alltså att vi är ett informationssystem som behandlar information på ett speciellt sätt. Det säger väl inte så mycket egentligen, men just att vi är en fortlöpande process. Vi är beroende av de byggstenar som finns i vår hjärna. Det ger ju i alla fall en liten grund för vad det innebär att vara medveten. Människor. Ja, och Jeff Hawkins anser också att om man inte har några minnen alls av vad man har gjort, kan man verkligen säga att man vara medveten då? Ifall du sägs att du gjorde det här då, men du har ingen som helst... om man bara lever i nuet, är man helt medveten? Man är medveten, skulle jag säga. Men skulle... Om man... Jag vet inte. Det finns en dokumentär, Mannen med 7 sekunders minne eller något sånt där. Som hans närminne är helt förstört. Aj. Så han vaknar upp hela tiden.
Han tror att han vaknar upp för första gången. Så han skriver ner typ såhär, ja, nu är jag äntligen vaken, nu är jag medveten. Och så håller han på så hela tiden. Och han anser ju, när man pratar med honom, att han var inte medveten om någonting som hände för en halvtimme sen liksom, utan det är bara hela tiden nu att nu blev jag medveten. Äntligen, jag har vaknat upp från min mardröm liksom. Så här. Han är medveten, men han är inte... Alltså, man kan ju vara medveten och fortfarande inte så här vara speciellt intelligent eller ha något praktiskt medvetande. Men jag tänker mig medveten är ju att man liksom kan reflektera över den informationen som... Eller man kan ta emot information och man kan reflektera över den informationen. Alltså, det kan ju... Han kan ju ta emot och han kan ha en konversation så länge det inte är om... vad vädret var i morse liksom, eller och vad han ska göra och såna grejer. Det är lite, ja, ungefär som att han bara har lite ramminne, ja, inget annat. Men till exempel, jag tänker mig att han är liksom grundläggande medveten. Vad är annars medvetande om inte just att man liksom är medveten, ja, om, men, om det man ser? Ja, men det, ja, okej, nu är vi ute på en tangent, men ja. Han är väl medveten, men han är inte medveten att han var medveten innan, okay. Jag ska säga. Okay, han... Så han är ingen så här kontinuerligt, han är inget kontinuerligt medveten som du och jag, utan han är ju bara diskret medveten, vad ska jag säga. Jag tror jag förstår vad du menar. Ja. Men vi kanske kan ta det är en intressant diskussion, men vi kanske kan ta det i någon annan podcast. Ja. Ja. Ska vi ta och säga hej då? Ja. Det var väl allt vi hade att säga då. Ja. Ja. Yes. Ja. Det är bättre än sist gång. Ja. Ha det bra. Hej då.